Läser kohonen 2x upphöjt till 2 lika med 12 och därmed 2x med ett digitalt verktyg visar i prövning att lösningen är korrekt. Så vi har använt den här också. Det finns ett annat sätt genom graf också med det här min räknare, men vi har använt den här. Så det är den som vi ska visa. I kapitel 3 kanske jag kan visa något annat. Därför då har ni lärt er också hur man använder grafräknare med grafisk lösning. Så vi har 2. Där. Nej, ingen shift. X upphöjt till 2 är lika med 12 och därmed 2x. Exit. Exit. Så vi har negativ 2 och 3. X1 är lika med negativ 2. X2 är 3. Visa med prövning att lösningen är korrekt. Så vi ska prova vänster led. 2 multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 2. Då har vi 8. Negativ 2 upphöjt till 2 är ju 4. Multiplicerar med 2 är 8. Höger led. 12 och därmed negativ 2 multiplicerar med negativ 2 så får vi 12 subtraherar med 4 får vi 8. Så det här är rätt. Vi tittar på 3 vänster led, så vi har 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 2 är lika med 9. Multiplicerar med 2 är ju 18. Höger led är 12 och därmed 2 multiplicerar med 3 är 12 och därmed 6 är ju 18. De är lika, så det här också